Tjena och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Idag ska vi testa det nya game-modet Thanos Abilities? Infinity Gauntlet? Maybe? Jag har lite patch notes på sidan. Det är så att det kommer att landa en meteor i någonstans i ringen, stormen. Och där i kommer det finnas Thanos handske. Den spelare som plockar upp Thanos handske blir Thanos. Thanos kan dö och då landar handsken på marken för nästa person så att den kan plocka upp det. Man kommer ha 4 stycken abilities som Thanos. Oh my god. Oh my god. Kom igen. Kom igen. Kan vi bli Thanos? Som jag har testat. Yeah, boy. Rätt in i tilten. Nu kör vi. Punch. Skjut laser. Hoppa. Det är inte mer än så. Nu åker vi. Lite felkalkulering. Är någon här inne? Boom. Hallå? Boom. Åh, god natt. God natt. Åh, detta är så hype. Vad händer om man hoppar rätt upp i taket då? Ja då. Ja då. Han är ju här någonstans. Oh my god. Testa skjuta lite. Vi hoppar. Vi tar rätt ner i smeten. Ja då. Är det fler? Ja, det gick inte som planerat riktigt. Åh, godnatt. Nu drar vi. Samtidigt. Du vill verkligen nicka dig. Jag ser ju dig. Åh, jag dör. Shit. Man kanske inte ska vara lika aggressiv som jag var där med honom. Man får nog passa sig lite grann kanske. Men jäkla vad det var mäktigt. Jag vet inte vad jag ska tycka om gameplayet. Alltså det är ett bra gameplay. Men jag vet i tusen. Alltså han känns lite för OP när man möter han. Men det är sjukt spännande. Det är sjukt intens när man möter han också. För att man är livrädd konstant hela tiden. Som ni såg nu i starten här så lyckades jag
bara falla ner mot marken tills handsken kom och sen seglade in till den direkt. Det kan vara en taktik för att få tag på en fot för er som inte har fått tag i den än. Så testa det om inte annat. Tyvärr så fick jag bara 5 kills, så kom inte så långt. Men det kan alltid vara kul och som sagt ett litet tips på vägen i alla fall. Så hoppas ni gillade det och kommentera vad ni tycker om game-modet. Så kommentera jättegärna i filmen under och glöm inte att lämna en like. Ha det gott! Ha det!